Inslaget presenteras av Aros Måleri och Bad och Värme. Oskar Grön, VSK har reducerat till 2-1 i den här kvartsfinalserien. Vad säger du om matchen idag? Jag tycker vi har en jättebra match. Kliver ut och är aggressiva med bra pondus från minut 1 och sätter tonen. Sen flyter det på med skönt att gå ifrån till en 3-0-ledning. Vad är det som funkar idag? Jag tycker vi är lite noggrannare framåt. Vi är lite hetare generellt. Alltså det är... Vi vinner mer dueller egentligen defensivt. Så vi får ställa om lite på dem och få rejäla avslut skulle jag säga. Vi får ställa upp eller så får vi med oss frislag eller hörna eller någonting sånt. Mm. En bit i andra halvlek, det känns lugnt. Och sen gör bollens 3 snabba mål och det var lite oroligt där ute. Hur var det den perioden? Det är väl... Egentligen är det väl lite oskärpa hos oss skulle jag säga. Vi skulle kunna döda de där situationerna lite innan. Sen får de lite flyt och få med och lite så. Men orolig, det vill jag inte säga att vi var. Vi vet egentligen vad vi ska göra. Så det var egentligen det Micke och, tog upp i timeouten. Påminna bara. Match 4 på lördag i Bollnäs, 19.00. Hur smakar det? Det blir kul. Det blir det. Robin Andersson, 8-5 blir den här tredje kvartsfinalen. Det står 2-1 nu till Bollnäs. Vad säger du om den här matchen idag? Vi gör det bra. Vi gör en bra match. Det är lite mer hetta, det är lite mer desperation i vårt spel. Och vi klär verkligen in i slutspelet idag. Ni hade kniven mot strupen och gått med 2-0 i matcher. Gillar ni det läget? Ja, men vi känner oss starka som lag och vi... Ingenting har förändrats egentligen. Man ska vinna 3 matcher för att ta sig vidare från en kvartsfinalserie. Och där är vi fortfarande liksom. Vi har vunnit en match och nu ska vi göra allt vi kan för att vinna. Det blir 8 mål framåt. Vad funkar det där idag? Nej, men som sagt, vi är lite mer desperata. Vi får tag på lite mer bollar och ställa om på bollen. Så, vi får lite bra utdelning i början också. De är så skickliga defensivt. Och, när man leder mot bollen så... blir lite mer ytor och lite lättare mål helt enkelt. Så att, nej, skönt. Lördag kväll på Sävstaås, hur blir det? Nej, det blir härligt. Kvartsfinal. Tack så mycket. Tack.